Vad trevligt att få komma hem till dig en stund idag. Och jag hoppas jag ska få stanna ett litet tag hos dig. Du har kanske hört att det finns en kör som lyder så här. Åh vad jag älskar Jesus. Åh vad jag älskar Jesus. Det är fint att få sjunga de orden. Men vet du, jag har haft lite svårt med att sjunga de orden under lång tid. Inte för att jag inte kan identifiera mig med dem, utan därför att jag har tänkt på ett bibelställe. Och där står det, om någon älskar mig så håller han mina ord. Det står i Johannes evangeliet 14 och 23. Skriv gärna upp bibelställena så du kan titta på dem sedan. Om du har ett papper och en penna i närheten så ryck åt det. Det är lätt att sjunga de här orden. Men det är inte så lätt att hålla fast vid Guds ord i frestelsens stund. Det kostar inget att sjunga jag älskar dig Jesus. Men det kan kosta något att hålla fast vid vad han har sagt. Men ändå så säger han, det där du visar att du älskar mig. I ett äktenskap, vet du, så är det fint när man kan säga till varandra, jag älskar dig. Men det är ju först genom handlingarna som de orden får sitt värde, eller hur? När vi talar med människor om frälsningens väg, nådens och förlåtelsens väg, så må vi inte tappa bort den här sanningen om omvändelse och bättring ifrån synd när vi talar med människorna. Så att vi inte framställer det som att det är bara att komma till Jesus och ta emot nåd utan att vilja underordna sig hans vilja eller hans ord. För då blir det en ytlig kristendom som saknar eld och kraft ifrån honom. Eftersom vi inte längre är under lagen utan under nåden, så menar många att vi ska inte tänka så mycket på gärningar. Men Jesus sa, om ni älskar mig så håller ni mina ord. Och då menar han naturligtvis inte att vi genom laggärningar ska vinna frälsning och evigt liv. För han har ju själv lärt oss att det är bara genom honom som vi får det. Men jag tror att han menar att vi ska visa vår kärlek till honom genom att hålla vad han har sagt. Att vi ger ett gensvar på den kärlek som han har bevisat oss när han bröt syndens och dödens makt. När han bröt sjukdomens och förbannelsens makt. Och han vill att vi genom vår lydnad ska få kraft och eld ifrån honom. Smörjelse kallar vi det, den heliga ande. Jesus säger så här i Matteus evangeliet 5:19. Den som upphäver ett av de minsta bland dessa bud, bibelordet alltså, och lär människorna så, han ska kallas som en av de minsta i himmelriket. Men den som håller dem och lär människorna så, han ska kallas för stor i himmelriket. I Romarbrevet 6:15 så framställs det en fråga, kan man säga, som också får ett svar. Hur är det alltså? Ska vi synda eftersom vi inte längre står under lagen utan under nåden? Naturligtvis inte. Bort det. Han lär oss att det är Guds nåd som hjälper oss. Att vi vill rena oss
och bli ett helgat och användbart kärl för sin Herre och förberett för allt gott verk. Vi måste se till så vi inte möts av samma ord som Jesus sa till fariseerna och de skriftlärde. Han sa, ve er! Utanpå ser ni ut att vara rättfärdiga. Men inuti är ni fulla av hyckleri och ondska. Och så lär han dem hur de ska kunna bli av med det. Gör först insidan av bägaren. Här kallar han det en liknelse på oss som en bägare. Och i det förra ordet så var det ett kärl. Gör först insidan av bägaren ren. Så blir också utsidan ren. Det står i Matteus evangeliet 23. De där två sista ställena som jag citerade. Om jag bjuder hem dig på riktigt god mat. Jag plockar fram mitt finaste porslin. Men om tallrikarna inte är rena, utan du hittar i torkade matrester där. Likadant i kopparna när jag sätter fram och ska ge dig kaffe. Är de inte rena så är du inte så sugen på att ta emot det där goda. Det står, rena er, ni som bär Herrens kärl. Det står i Jesaja 52:11. Gör först insidan av bägaren ren. Hur ska vi göra det då? Jag tänker så här som det står i Ordspråksboken 4:23. Framför allt som ska bevaras, så må du bevara ditt hjärta. För därifrån utgår livet. I en annan översättning så står det, mer än allt annat, vakta ditt hjärta, ditt innersta. Bevara det, vakta det. Hur ska det gå till då? Då tänker jag mig vad som står i Romarbrevet 12:2. Anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse, så att ni kan pröva vad som är gott och välbehagligt och som behagar honom. I en annan översättning så står det, låter förvandlas genom förnyelsen av era tankar. Du vet var du har börjat anpassa dig efter den här världen. Och jag vet var jag har gjort det. Men det är inte den här världens seder och bruk som ska styra Herrens kärl. Det är den helige ande. Någon har sagt något bra som lyder så här. Vi skulle kunna bli av med alla våra små fel om vi inte trivdes med dem. Och så är det. Vi vill kanske inte överge det där. För vi trivs med det. Vi får alltid en ny chans till upprättelse. Och då tänker jag på ett ord ifrån Jobb 22:23. Om du omvänder dig till en allsmäktige, blir du upprättad. Men orättfärdighet må du skaffa undan från din hydda. Till flera som
Jesus talade om det här så sa han: gå och synda inte här efter. Till någon sa han också: gå och synda inte här efter för att inte något värre ska hända dig. Satan hatar renhet och lydnad. Och därför gör han allt för att få dig och mig ut ur den. Man har berättat för mig att för en generation tillbaka så var de kristna väldigt försiktiga med att gå på bio. Varför det? Ja, helt enkelt därför att många filmer påverkar oss negativt, destruktivt. Och då tänker jag så här: hur många kristna är det inte som idag? Sitter vi i tv-apparaterna? Nu behöver man inte gå på bio. Sitter vi i datorerna, DVD-spelarna? Och fyller sig med en massa smörja. Som för ner tankelivet och känslolivet i dyn. Så att vi också har svårt att uppfatta den heliga andes röst. Jag tror att många gånger så är det lika svårt att bli av med de här så kallade små sakerna, små synderna, som de större. Hur ofta tänker du och jag på hur vi använder vår tunga? En liten lem, säger Bibeln, som kan befläcka hela vår kropp. Hur ofta använder vi tungan till vrede och hårda ord? Till lögner? Falskhet, förtal och skvaller. Och då finns det ett ord som jag har stannat många gånger vid. Och jag vill dela det med dig. Det står i Jakobs brev 1:26. Om någon menar sig tjäna Gud. Menar du att du tjänar Gud? Men inte tyglar sin tunga, utan bedrar sitt hjärta. Då är, hör nu, då är hans gudstjänst inget värd. Då är din tjänst inget värd. Det är ett starkt ord. Men vi kan inte i egen kraft hålla fast och vi kunna göra de här sakerna. Men när vi tog emot frälsningens nåd genom Jesus Kristus, då började Gud ett helgelseverk i oss genom den heliga ande som vi då fick på insidan. Då står det i 2 Korinthierbrevet 5:17. Om någon är i Kristus, så är han en ny skapelse. Det gamla är förgånget. Se, något nytt har kommit. Bibeln berättar om en man som heter Josef. Han hade det svårt med sina bröder. De tyckte mycket illa om honom. En gång kastade de honom i en brunn, men han drunknade inte för brunnen var torr. Men så sålde de honom som slav till Egypten utan sin fars vetskap. Där kom han att bli Håman, Potifars närmaste man. Och han skötte sig väl där. Men när Potifar var borta, då försökte hans fru alltid förföra Josef.
Vi förstår att Josef var en ung, silig man. Men han var också gudfruktig. Så han stod emot det där varenda gång. Men till slut så blev hon väldigt arg och besviken förstås då. Så hon skrek att han höll på att våldföra sig på henne. Och så slet hon av honom manteln som bevis. Och när hennes man kom hem så trodde han på henne. Och satte Josef i fängelse. Josef kunde då ha tänkt. Han kanske gjorde då, det vet jag inte. Jag bara spekulerar nu. Vad tjänade till att jag lydde Gud om det här var belöningen? Han kunde väl ha gripit tillfället och förlustat sig med Potifars hustru. Nej, han gjorde det som han trodde var Guds vilja. Men vad fick han för det? En fängelsehåla? Du och jag, vi väljer många gånger att göra Guds vilja. Att avstå från det och det. Stå emot det och det. Därför att vi vet och förstår att det inte är rätt. Det är synd. Och vi vill inte komma ut ur Guds välsignelse. Men ibland så får vi också konstatera som Josef att vår situation, den blir bara svårare. Och vi kan tänka, vad tjänar det till? Det blev ju bara värre. Se som det har blivit. Det offer som vi gjorde. Men läs fortsättningen om Josef. Han blev inte bitter. Och läs också om vad Gud gjorde med honom. Han upprättade honom. Och han lät honom få bli till välsignelse och hjälp för hela sin familj. Det kan verka ibland som om situationer blir bara värre. Men du, bara för en tid. För lydnad, för Guds ord och Guds tilltal. Det för oss alltid upp på en högre nivå. Om vi håller agg och bitterhet ifrån oss. Och Guds eld, som en bild på den helige ande, faller fortfarande på det som vi lägger ner som ett offer. I Ordspråksboken 1 och 23 så står: vänd om och akta på min tillrättavisning. Så, lyssna, ska jag låta min ande flöda över er. En annan översättning säger: vänder till mig när jag varnar er. Se, jag ska låta min ande flöda över er. Jesus var full av nåd och sanning. Och han visar oss på den. Han möter oss med den. För vi behöver bägge sakerna. Både nåd, men också hans sanning. Jag läste i början ett ord från Jesus det där när han sa: om någon älskar mig så håller han mina ord. Jag ska sluta med ett ord från Johannes evangeliet 14 och 21. Den som har mina bud och håller fast vid dem, han är den
som älskar mig. Han ska bli älskad av min fader. Och jag ska älska honom. Och jag ska uppenbara mig för honom. Gud välsigne dig med det ordet. Och Gud välsigne dig att låta detta slå rot i dig och bära rik frukt.